God morgon, säger jag där. Och varmt välkomna till en ny video. Var ett tag sedan jag spelade in. Men det var ju som jag sa, jag skulle börja jobba och skulle inte då ha riktigt tid att spela in. Som ni ser så är jag inte på jobbet, jag sitter hemma. Och jag sitter hemma själv. Sambon och grabben har åkt till dagis. För att nu när jag började jobba så ändrar hans tid på dagis. Så han får komma till 6:30. Och det berodde ju helt enkelt på att ingen av oss kunde lämna till 8:00. Utan då var det bättre att hon tog med en och lämnade och sen åker till jobbet. Men som sagt så ser ni att jag är hemma. Anledningen till det är att jag inte är kvar på det här jobbet. Jag vet inte om jag berättade det, men det var ju Samhall jag började på. Och jag skulle gå och bli upplärd under en praktik den här månaden. Och sen börja och jobba från och med juni som sommarvikarie. Men det var inte långvarigt. Jag jobbade 6 dagar på Samhall. Kunde ha blivit 7. Men ja, förra veckan så var jag hemma på måndagen. På grund av att jag hade varit sjuk hela den helgen innan där. Jag hade legat med över 38 grader i feber ända fram till ungefär måndag förmiddag. Så därför så var jag hemma. Jag kände att det gick inte att gå och jobba. Men det jobbet är det slut med nu, Samhall. Anledningen till det är för att jag sökte jobb på något som heter THS, hemtjänst. Fick komma på en intervju och de ville ha mig mer eller mindre direkt. För de tyckte att jag verkade vettig. Så jag fick bara lämna en referens. Så jag åkte hem jag åkte efter jobbet. För jag gick tillbaka tillsammans sen och jobbade. Det sista skulle jag jobba en timme. Och sen ringde jag till en av dem jag... Eller han som jag hade som arbetsledare på lagret där jag var när jag var på Samhall i Norrköping. Och det var helt okej att lämna honom som referens. Så jag skickade honom till det företaget, eller hans nummer. Och fick sen i fredags reda på att de hade pratat med honom och tyckte att det stämde bra överens. Så jag varit erbjuden en tjänst där från 1 juni till sista augusti. Med chans till förlängning. Så jag tackar givetvis ja till det. Bättre betalt för det första. Så chefen uppe på Samhall tyckte att det var helt onödigt att jag skulle fortsätta att gå och bli upplärd. Eftersom jag inte ska jobba med sen. Så de sa det att från och med igår så behöver inte jag komma dit. Så jag ska bara upp till kontoret någon dag. Lämna in mina arbetskläder för det vill de ha tillbaka. Ja, sen är det helt enkelt finito med det. Sen blir det annat jobb. Så nu i och med att jag fick på hemtjänsten så kommer det innebära att jag kommer att jobba oregelbundna tider. Det kommer att vara både dagtid och kväll. Var tredje helg kommer jag att jobba också. De hade som krav att jag kunde jobba var tredje helg och det är helt okej. Så ja, kommer bli mycket bättre. Kommer då kanske ha lite tid över och filma videos lite ibland. Det får vi se, för vi måste ha tiden och redigera också. Det tar sin lilla tid. Så ja, det vart ju bra till slut.
slapp Samvall ganska fort. Ja, vad ska man säga om det? Så jag tränade inget förra veckan heller, för att jag kände att det var bättre att vila en vecka därefter att man har varit sjuk. Så jag var på gymmet igår och körde bröst och utsida framsida axlar. Vilket kändes jävligt bra. Som ni hör så låter jag lite lustig också. Det låter ungefär som jag skulle vara förkyld fortfarande. Men jag vet inte om det är pollenallergin. Den har ju satt igång. Men nu i alla fall så ska jag försöka fixa till med matlåda till senare sen. För att underlätta. Slippa stå och laga mat när jag kommer hem. För att jag ska sticka iväg sen och köpa en banan och panpizza till sambon som hon har på jobbet. Ja. Sen blir det hem och äta. Gå över och träna. Ja. Så ni kommer idag få hänga med på ett rygg- och baksida axelpass. Kommer bara bli där. Ingen mag idag. Det körde jag igår. Kanske möjligen att det blir lite cardio. Det får vi se. Igår orkade jag inte riktigt köra det. Men igår kände jag mig lite småkonstig sådär. Ja. Men i alla fall så ska ni få hänga med på rygg och baksida axlar sen. Så nu ska jag gå och göra matlåda, så syns vi lite senare sen. Do you wanna stay the night? 'Cause I don't wanna be alone. It's been weighing on my mind for too long, too long. Do you wanna save a life? 'Cause I just really need someone. I've been barely holding on. And I'm still running from my demons. I'm still hiding all my secrets. Start to slip away, and I surrender. You don't owe me anything.
Ja, och där är passet klart. Eller det är ett tag sedan det var klart faktiskt. Tog inte med sista övningen som var lite om en kabelfly så här för baksida axlar. Annars så var hela passet med. Kom sen hem. Det var jävligt svettigt idag så att jag kom hem och har bara suttit och tagit det lite lugnt. Så jag ska väl nu ta bort det grövsta av det här. Och sen ska jag faktiskt in och ta en dusch. Sen efter det så ska jag göra mig någon mat. Och sätta mig och äta. För att sen sticka iväg till dagis. Så ja, passet är klart. Blev kanonbra idag. Blev precis så som jag hade hoppats på. Även om det inte var något direkt schema så som jag gick efter. Kom på att jag inte har skrivit mitt schema för den här veckan. Så ja, men jag vet på ungefär vad jag brukar köra. Så att det är bara att köra på. Så jag ska fixa det här nu. Raka av det här. Och sen ta en dusch. Så vi gör helt enkelt som så. Vi syns lite senare sen. Där säger vi god kväll. Ja, god kväll. Klockan är nu 20:08. Och jag tänkte att det är dags att avsluta den här videon. Snart dags att sova. Eller snart och snart. Men om en stund i alla fall. Vi sitter just nu och tittar på Hawaii Five-O heter det. Det var lite hjärnsläpp där. Sen jag filmade sist så skulle jag ju in och duscha och raka mig. Så jag har in och duschat och rakat mig. Så nu är det babyface igen. Sen gick jag ut och gjorde mig lite mat och satt och käkade. Lite kycklingkorv och pasta. Sen efter det så stack jag iväg till dagis och mötte upp sambon där för att hämta grabben. Vad hände mer sen? Jo, vi skulle upp och hämta medicin som hon har fått ut för sin gallsten eller vad det är. Och hon upptäckte att hon hon hade inte kortfodralet med sig. Nej, du, din snåla jävel, erbjöd ju så inte att få en swish. Nej, det tänkte jag faktiskt aldrig på. Utan hon sa det att vi skulle gå hem så hon fick hämta det. Sen hade inte jag en tanke på det där att jag kunde skicka över pengar. Eller att jag hade kunnat gått in med mitt kort. För jag hade ju mitt kort med mig. Så vi gick hem så hon fick hämta kortet. Och sen gick vi ut och gick och hämtade ut medicin. Sen gick vi hem. Jag gick ut och ställde in cyklarna och gick och handlade med lite kamben eller revbensspjäll som det även heter. Vi ska gå och lägga oss, du och jag. Och han ska gå och lägga sig för dags för dagis imorgon. Han går upp tidigt. Ni går upp 17:45 ungefär. För han ska till dagis till 6:30. Så jag käkade de kambenen. Och sen skulle jag göra i ordning min kvällshake. Fyra som är. Så jag gör i ordning morgonpulvret. Mitt whey-protein istället. Jag vet inte fasen vad jag tänkte på. Så jag har en sån shake till morgongröten imorgon. Behöver jag inte ha in någon pulver. Och jag har gjort i ordning kvällshaken. Så ja, nu händer inte mycket mer. Blir att titta på lite tv innan det är dags att gå och lägga sig och sova. Att någon annan ta tag i problemet. Lite trött. Så jag tänkte att vi avslutar här och
säger som vanligt att jag hoppas att det är någon ni har kunnat ta med er till ert nästa pass, ert nästa rygg och ja, baksida axelpass och hur jag kör det. Men huvudsakliga muskelgruppen var ju rygg. Jag vet att en av övningarna är inte riktigt alla gym som har, eller rättare sagt två blir det. Dels den lat pull down som jag körde, den maskinen är inte jättemånga gym som har, det vet jag. Och likadant den rodden jag körde i en maskin, den sista ryggövningen. De två är inte riktigt alla gym som har. Den sista där vet jag, den fanns i Skärblackan när jag körde. Fanns en annan variant av den. Så, ja. Men det går att ersätta med annat. Vad säger du? Som kan leda till allvarlig hjärninflammation. Hon tycker det är kallt. Ett av många symptom är förvirring. Har du börjat vaccinera dig? Men glöm gå in och lägga sig med grabben så han somnar. Nej, så jag hoppas att det är någonting ni har kunnat... Aj, fan, man vände det fram. Jag hoppas att det är något ni har kunnat ta med er till ert nästa pass. Så med det sagt så har ni även min rabattkod på... har ni även min rabattkod hos Better Buddies och Gas? Ja. Nej. Nej, bara Better Buddies och Gas fortfarande. Jag har fortfarande inte hittat något ställe där jag kan bli ambassadör för en kosttillskott. Jag fortsätter och letar runt lite. Så det kommer väl vart efter. Just nu försöker jag mest lägga fokus på just träningen, kost och även företaget. Och nu är vi ändå inne på det. Företaget är ju som sagt up and running fortfarande. Så vill ni ha hjälp, skriv till mig på Instagram DM eller på min mail. Jag vet att jag har varit dålig på att svara de som har skrivit hittills, men det har varit lite för mycket den senaste tiden, så att det har blivit lite bortglömt och sådär. Men jag ska bättre mig på det och försöka svara inom 24 timmar. Så bara hör av er. Har även en liten kontakt med ett företag som möjligen ska hjälpa mig med hemsidebygge. Så det kommer att komma sådana grejer också. Men till dess så är det bara att höra av sig på mail eller Instagram DM, så fixar jag allt manuellt just nu. Ja, så bara hör av er så tar vi det därifrån. Det går bra att märka mejlet med ja, konsultation kan du skriva. Så ja, var det allt för den här gången. Så tills nästa gång vi ses så får du väl ni ha det så bra och ta hand om er.